den här videon så hade jag tänkt att vi ska måla ägg. Och jag äter inte riktiga ägg, så vi ska inte måla riktiga ägg. Utan vi ska måla dem här. Det står då DIY eggs. Och det är väl svarta ägg och så är det kritor, så vi ska måla lite ägg. Som vanligt när vi pysslar så flyttar vi ner er så att ni ser vad jag gör och inte bara mig. Så där, här har vi då äggen och vi kan ju faktiskt börja med att öppna upp den här förpackningen. Men det här är köpt på TGR. Nu när vi öppnat upp förpackningen så ser vi då vad som är i, och det är en grön krita, en blå krita, en gul krita, en röd krita och en vit krita. Och sen de här äggen, de är gjorda av plast. Som ni kanske hör. Och det är då 6 stycken ägg. Jag tänkte att vi ska måla de här tillsammans. Och jag börjar med det här ägget. Jag målar bara lite hur jag känner för. Så jag börjar med det röda. Ta lite rött här. Ett påskägg ska ju vara färgglatt enligt mig. Så jag tänker att det ska vara rätt färgglatt. Sen tar jag lite grönt. Och det som är bra med dessa är att jag tror även att de går att tvätta sen. Så att man kan använda dem igen. Flera gånger, vilket är jättekul. Nu är mitt första ägg klart och det blev så här. Jag tyckte det blev jättefint och väldigt färgglatt. Men jag tänker att vi tar och målar lite fler ägg. Och jag målade faktiskt inte alla, utan jag målade 4 stycken. Så att jag har 2 kvar. Och det går garanterat bara att skölja dem i vatten eller något sånt. Så kan man använda dem fler gånger och måla om och om och om igen på dem. Vilket är jättebra ju. Så slipper man köpa hur många som helst, utan man kan måla om dem. Vi kan börja med det första som jag målade. Och de färgar av sig väldigt mycket dock. Och det ser ut så här. Sen målade jag det här. Ett rött hjärta. Eller det blev typ rosa med gula prickar. Jag målade här, det skulle bli YouTube-loggan, men det blev det inte. Det blev jättemisslyckat, men så blev det i alla fall. Och så är det blå fläckar på. Och sen försökte jag göra en liten påskblomma, men det suddades ut mer och mer och mer när jag bara målade. Men det blev väl okej i alla fall. Så det var så mina påskägg blev. Och det var superkul att måla de här, absolut. Och som sagt, om ni vill köpa såna här eller om ni är intresserade av dem eller så, så finns de på TGR. Jag vet tyvärr inte vad de kostar, men de kan inte kosta så jättemycket. Jag tror inte de kostar mer än 20-30 kronor i alla fall. Men det här var allt för den här videon, så jag hoppas ni gillar den, så ses vi nästa. Hejdå!